Välkommen till SvebTV-spanarna. Jag heter Mikael Wilgert och jag sitter här tillsammans med Jan Tullberg. Välkommen. Tackar. Och Katrin Janorts, välkommen. Tack. Och Boris Benulic, tack. Välkommen. Och de har varsina spaningar som vi kommer att få höra mer av och som kommer också diskuteras och kommenteras i det här sällskapet. Men innan vi gör det ska jag också nämna det att samtliga dessa spanare var med i SvebTVs konferens i lördag som blev väldigt, jag skulle nästan våga påstå att det blev en succé. Vi var i Uppsala hos Mikael Hamberg och deras bowlinghall. Det kan jag rekommendera nästa gång ni kommer till Uppsala. Gör ett besök där och insupa atmosfären, vilket vi fick göra i denna fantastiska lokal med påföljande middag. Så det var superlyckat tycker jag verkligen. En stor lokal också. Ja, det var mycket det. Stor. Och mycket mat. Med alternativ och grejer. Ja, det var imponerande. Ja, men det var jättetrevligt och god energi i publiken. Mm. Mycket bra så här, sammanhållning och gemenskap. Ja, precis. Det är väl det som är ett av huvudsyftena. Även om vi har mycket saker vi talar om så är det ju den här känslan av gemenskap och sammanhållning. Så det blev en... Ja, en succé skulle jag våga påstå. Ja, men det var kul. Så det ska vi göra om. Ja, det är många som har sagt det. Vi borde göra om precis ja, just det. Och alla som har missat det kanske också vill haka på nästa gång. Precis, och vi var mer än 200 personer. Så det var bra med tanke på att vara Uppsala också. Precis. Alltså det är ändå en timmes resväg dit och sen en timmes resväg hem. Mm. Och ändå så blev vi lika många som i Stockholm ungefär. Ja. Och du tog bussen också? Ja. Och det var bra stämning på bussen har jag hört sägas. Ja, det var det. Absolut. För det var en gemensam buss. Men det här var lite grann att vid sidan om det som är dagens olika spaningar. Men innan vi kommer in på spaningarna så skulle jag vilja fråga våra spanare här angående Demirock och Centerns ledare. Som ju har poserat framför en röd stuga. Han har ju varit ganska hård mot svenskan. Han har ju sagt att han har uttalat sig ganska hårt om Sverige och svenska traditioner. Men nu så poserar han framför en svensk stuga. Han lär ha ätit våfflor på vårfrudagen eller våffeldagen. Vad säger ni? Fungerar det här konceptet? Är det någon som... Nej, men han har ju uttalat sig om att han och andra muslimer var upptagna med att fira Eid och ta över Europa tidigare på Twitter, dåvarande Twitter. Och så har varit ganska hånfull mot vita män som trots allt utgör majoriteten av svenskarna. Men sen så har han ju liksom då efter att ha blivit partiledare i Centerpartiet så har han ju på något sätt så här försökt att gå någon slags skärmkurs och hans PR-byrå gissar jag har sagt åt honom nu Murre får du lov att liksom försöka bli lite mer folklig här. Så han har poserat med pinnar och han har poserat med krattor och han har poserat med, nu poserar han med den här stugan, den röda stugan. Och den svenska tradition. Det är oklart, de tror att han har köpt den på Wish men vi vet inte riktigt. Man har liksom bara hyrt in sig i den här miljön och försöker låtsas vara en så här svensk, pursvensk liksom stugägare och våffelätare. Och då är det väldigt kul att man har gjort en någon slags AI-genererad bild tror jag där alla hans muslimkompisar sitter med ett enormt berg av våfflor och flinar upp sig framför röda stugor. Jag ska lägga på den här. för den är lite kul och det här visar ju vad man kan göra med AI också. Ja. Det är nog bara fantasin som sätter gränsen. Men han är ju en katastrof för Centern vilket visar sig han är den minst populära partiledaren och Centerpartiet sjunker som en sten och det kan vi tacka Murre för därför att Centerpartiet har blivit allt mindre relevant. Ja, några fler kommentarer kring detta? Ja, nej, men det här visar också en sak och tycker jag som man kan generalisera lite mer kring och det är ju att det är väldigt svårt liksom att komma in i den publika miljön utan att göra vissa offer. Alltså, man får inte svära, man får inte falla i ramen, man får inte säga olämpliga. Allt det här som svenska politiker har liksom tränat in sig på blir ju ändå en sorts nyhet för en sån här person som tycker att han är lite annorlunda och har rätt att vara annorlunda. Och så visar att det har han inte. Utan
Man får inte svära, man får inte uttrycka sig felaktigt och sådär. Mm. Det är ganska strikta regler. Mm, så han börjar falla in i ramarna nu. Lite grann. Ja, men han har ju redan trampat fel, så att det är svårt att reparera. Mm. Ja, men det han har emot sig också, det är rent praktiskt. Det är därför han har så dålig PR-personal. Alltså han är ju så oerhört obekväm med alla de här snuttarna man ser på bilderna. Mm. Alltså det märks ju att det här är ju inte på riktigt. Alltså det krävs ju ganska mycket för att liksom se ut som en turkisk cigarettsmugglare och äta våfflor och stå framför en röd stuga. Mm. Och det där gör ju bara att, att diskrepansen blir bara mer uppenbar alltså. Att han är, det är som ett fotomontage alltid. Mm. Och när man dessutom vet att han går under öknamnet Skallturken så blir det ännu liksom svårare på något vis att ta till sig. Det blir liksom, det är som precis som du säger, men han ser verkligen ut som att man har placerat en elefant i porslinsbutiken och det är liksom, ja. För han blev dömd illa. För att ha skallat personen. Ja. Man känner att det är liksom... två skallningar. Mm. Jo, två. Mm. Så att det låter på er som att det här är en fake egentligen. Han försöker vara någonting han inte är. 100%. Och när man nu ska avslöja det, är den här AI-genererade våffelbilden, fungerar den? Ja, den tror jag fungerar jättebra. Jag tror att den är exakt så som det är. Det är liksom... Det är bara en fasad som man försöker och hoppas att svenska folket ska vara så korkade i att alltså de här Centerpartiets väljarunderlag, att de ska liksom svälja det. Mm. Att Demirocken och slags, han har dragit på sig någon slags Fälldinskrud och nu är han plötsligt liksom landsfader. Det är bara... Men det är väl inga bönder som röstar på Centern längre? Nej. I varje fall inte på Rikspartiet. Lokalt är det, men... I Rikspartiet så är det. Ja, vilka är det som röstar på Centern idag? Mm, det är landsbygdens folk i hög utsträckning. Men de drar sig nog för det här. Men sen så begick ju i samma veva så ställer han sig tillsammans med Daniel Heldén som är liksom dåren på andra kanten och gör någon slags gemensam sak. Och då förstår man ju att ja, nej, men det här kommer ju inte gå. Det är desperat. Ja. Ja, om jag får ta en annan sak som blev väckt en viss förvåning och det talades idag i nyheterna om att läkarna nu är krigsplacerade och det var ju lugnande men samtidigt så sa man att de har ingen träning för att ta hand om krigsskadade och nu måste man åtgärda det. Vad tänker ni om det här? Ja, jag måste på en gång invända här att hur då är de inte tränade för att ta hand om krigsskadade? Sverige har haft ett lågintensivt inbördeskrig i flera år och då har de väl haft, de har ju kunnat träna sig väldigt mycket på olika krigsskador i form av skjutningar, olika skottskador, alltså kniv, olika vålds, alltså aggressioner människor emellan. Så att jag tror att det var någon, jag hörde att först så skulle man skicka svenska läkare och studera den här typen av krigssjukvård i andra länder. Men nu skickar man hit folk som ska studera ungefär att liksom, nu har ju de svenska läkarna blivit så skickliga på att ta hand om all den här gängkriminella konsekvensen i form av skador. Så att jag tror att de är ganska vana. Ja, jag tror, det har ju sagts att kommer man bara in på sjukhus levande? Efter en skottlossning, då är det väldigt goda förutsättningar för att överleva. Så på det viset har man ju kunnat hålla ner antalet dödade. Men vad säger ni, det här är det, hur reagerar ni när ni hör det? Ska vi ha, för det, vi har ju tidigare talat om att de olika museerna, de håller på att förbereda sig för att ta hand om sina föremål i händelse av krig. Och det var, man talade även om att Blekinge har håller på att öva utrymning och planera för hur de ska kunna utrymma Blekinge. Och andra delar av Sverige, där har man stora program, sitter folk och funderar på hur man ska ta hand om en utrymning av en stor del av Sverige. Vad är det, vad handlar det här om? Alltså, svensk byråkrati älskar ju att ta tag i saker. En faktor är att svensk byråkrati älskar att ta tag i saker som inte ännu är reella hot. Mm. Och dra igång saker. Det är som Göteborg till exempel som satsar mängder av pengar på att förbereda sig för en kanske kan bli översvämning om 100 år.
Alltså man planerar. Stigande vattennivå. Ja, man planerar för detta. Alltså ett jätteprojekt. Och projektera gigantiska dammluckor och annat. Och det är samma sak här. Alltså det finns ju mängder av saker att ta tag i rent konkret i Sverige idag. Mm. För att göra Sverige mer hållbart och härdigt. Till exempel när det gäller livsmedelsförsörjning och en levande landsbygd. Det gör man inte. Utan istället så är att vi övar på att utrymma Blekinge. Sen tycker jag själv också att det är en jävla märklig signal att liksom börja förbereda sig för krig. Mm. Mm. På det sättet. Om jag vore Putin skulle jag liksom klia mig i huvudet att oj, de tar det på allvar. De förbereder sig för något. Mm. Blir det lättare att angripa i ett sånt läge eller blir det svårare? Jag tror inte det har någon betydelse faktiskt, men jag tänker på just det här med hur man faktiskt håller på och gör konstiga förberedelser. För under coronan så byggde de ju det här enorma fältsjukhuset i Älvsjö. Mm. Och det fick de ju göra paddelhall av sen. Och likadant. Finns det kvar? Jag vet inte. Nej. Riktigt. Eller så, jag har faktiskt ingen aning. Mm. Men sen, och jag vet också att de hade byggt en jättepåkostad akut på Karolinska. Mm. Som aldrig liksom utnyttjades. Utan som bara stod tom med massor av personal som kostade miljoner naturligtvis. Som det ju alltid gör i Sverige. För att man har någon slags signalpolitik av att vi är så duktiga. Men sen så blir det, alltså det känns som att man riktar resurserna lite fel. Är det bara signaler det här? Eller är det brist på att vi inte har, vi har inte vår militära beredskap, vi har inte livsmedelsförsörjning på plats, vi har, och så gör vi lite sådana här andra grejer som låter som att vi... Ja, men det kan slå rätt fel det där, för att det här visar ju att någonting, man behöver göra någonting. Mm. Och sen gör man någonting sånt här som verkar lite perifert och lite oväsentligt. Men det hamnar hem poängen i alla fall att man måste göra någonting. Mm. Så att jag tror att man skjuter sig själv i foten lite grann med de här grejerna. Med, alltså, det är väl alla sådana här tal om, från regeringen om att man måste vara beredd på krig och sådana här saker. Mm. Allt det där är rätt svårt att ta emot för folk. Utan jag tror att det är väldigt många som sätter kaffet i vrångstrupen när de hör sånt där. Mm. Och säger, varför skulle Sverige hamna i krig för? Ja, vad blir summan av det här? Blir det liksom... Alltså, jag tänker... Men summan tror jag blir obehag. Alltså. Ja. Ja, summan är helt klart att människor är rädda. Det är lite söndra och härska. Å andra sidan så tycker jag att det är bra att man är förberedd och har beredskap. Men det som Boris säger, jag tycker att man skulle titta lite mer på livsmedelsförsörjningen och elförsörjningen och att landet faktiskt funkar i händelse av en riktig kris, vad det nu än månde vara. Så att det kanske inte är just kriget utan att alla vet vad de ska göra också. Därför att det här är väldigt viktigt också när det gäller privata, alltså familjer, hushåll där man preppar för att kunna stå rustad inför kanske, vad vet jag, en naturkatastrof. Alltså att man klarar sig. Och jag tror att det är väldigt bra att inte svenska folket förlitar sig på den här staten som har krackelerat totalt och som faktiskt har visat sig ganska... inkapabel till ganska mycket senaste åren. Så att vi har ändå liksom, att det ändå finns en känsla av att så här, nej men vi är medvetna om vad som händer, vi är inte naiva, vi kan inte säga sen, vi såg det inte komma. Men ser ni det som att det är det äkta åtgärder eller är det pseudoåtgärder därför att man inte klarar av att göra de saker man behöver göra? Det är pseudoåtgärder som följer väldigt mycket av att det är väl underbart om man liksom sitter i regionbyråkratin med vårdansvar och säger att ja, men, du kan kapa åt dig mera skattemedel, du kan liksom starta nya projekt. Det är liksom, har ingenting att göra med våra verkliga behov. Alltså. Mm. Kanske vore bättre med ett krigssjukhus som skulle fungera i händelse av krig än att krigs... Jag menar, det kanske är faktiska åtgärder som man skulle behöva göra. Ja, men de kan ju se över skyddsrummen, för det sa de också att det räcker inte. Nej. De skyddsrum som finns, de är eftersatta och att man har haft en väldigt bra krigsberedskap på 50-60-talet men som sedan dess har fallerat. Mm. Och att man faktiskt ser över det, liksom, de konkreta behoven, att man börjar snacka om att man ska liksom, utrymma någon lekplats. Ja, för det var också på tapeten. Ja. Flytta lekplatser som kom för nära försvarsanläggningar. Ja, det här var några spännande frågor
Och vad intressant att höra era tankar kring det. Men nu ska vi gå över på spaningarna. Och då, Boris, då har du en spaning som handlar om WWF, Worldwide, vad heter det? Worldwide Foundation. Vad står det för? Ja, och kungen är högsta beskyddare. Nej, men de kom med en rapport idag. De kommer med sådana då och då. Och nu hade man undersökt hur folk uppfattar det här med extremväder. Och då visade det sig att 2/3 av Sveriges befolkning av de tillfrågade anser att upplever, det här nyckelordet, upplever att det är mycket mera extremväder nu än tidigare. Och det är en ganska kraftig uppgång. För 7 år sedan så uppfattade strax över 50% att det var extremväder. Och det här har ju trummats ut nu i tv, radio och i tidningar. Att människor uppfattar det som att det är mycket mer extremväder. Men det sjuka här är ju just att det, man frågar liksom, tycker du? Känner du att det är så här? Och det har ju inget värde. Va? Om jag hade gjort undersökningar och valt att ta människor som är åldringar som upplevde krigsvintern 1941-42, så hade de inte sagt att jag tycker det blir mer extremväder. Alltså det går ju inte att bygga någonting på. Och i det här fallet så anses detta visa att vi har problem med klimatet. Och spaningen är att, alltså vi ser, jag har varit inne lite på den här förut i de här programmen, den här tydliga förskjutningen från att man nu har man övergett att prata fakta, nu är det upplevelse som gäller och vad man tror kan hända. Och ett bra exempel på detta är Dagens Nyheter, där 4 veckor i rad så har kulturchefen i sin stora krönika berättat om vad han senast så hade han gick han i Stockholm och föreställde sig att atombomber slog ner och vad skulle hända då. Och dessförinnan så har han ju varit orolig för att det skulle dra in en stormvåg på grund av klimatet över Stockholm. Han rör sig bara i Stockholm. Och innan en tsunami typ? Eller? Ja, en tsunami. Och sen har han varit orolig, det var lite tidigare, för att det skulle uppföras koncentrationsläger där man föste in alla judar. Och det var på grund av SDs växande politiska roll. Och det liksom, det bygger bara på känslor hela tiden. Och så där är det överallt på ledar- och kultursidor. Och nu också i rapporter. Alltså människors känslor, uppiskandet av rädsla. Så numera behöver man liksom inte tävla med, vi behöver inte träta med varandra om fakta, utan det tala om, ja men jag känner mer än du, jag upplever mer än du, jag är mycket räddare än du. Då vinner man. Det här är lite paradoxalt, för att man skulle säga då att det har varit en viss uppvärmning, och den uppvärmningen gör ju att väderdifferensen mellan ekvatorn och Nordkalotten har ju på att minska hela tiden. Och när den minskar så blir det mindre stormar, och det är en avtagande effekt helt enkelt. Och det där har man, och det är ju faktabaserat då. Men det där kan man inte riktigt få ihop med den här upplevelsebaserade grejen, att klimatet håller på att balla ut totalt. Va? Så det var inga fakta med om att det var ett visst antal orkaner och sådär, utan det... Jo, man räknar upp sådana också. Men där är ju problemet att dels redovisar man inte vad som händer när det är torka eller skogsbränder och sådana saker som Kalifornien eller Hawaii som media körde väldigt hårt med förra året. Och att det är underliggande förändringar i miljön, att man liksom har odlat för mycket, odlat fel, bor människor för många på fel plats och så vidare. Det orsakar liksom... Det gör att samhället blir mindre flexibelt när någonting händer med vädret. Det diskuterar man inte, utan allt är bara vädrets fel. Och så är det ju inte. Vad tänker du om det här? Nej, jag tänker bara på de här, hur man har i tv bildsatt väderleksförhållanden när meteorologen ska berätta om extremhetta. För 10 år sedan så var ju samma temperatur bildsatt med en bra mycket svagare kulör, utan det var ju gult. Men nu är det liksom mörkrött. I väderkartan? Ja, i väderkartan, för att liksom symbolisera att nu brinner
asfalten, citat Pascalido, nu brinner asfalten i Aten. Och alla vi som har varit i Sydeuropa på sommaren vet att värmen har varit likartad. Och det har varit väldigt heta somrar och vissa har varit extremheta och andra har varit mer normalheta. Men det är väldigt varmt, det är ju 35-40 grader i snitt. Mm. Och så har det ju sett ut hela tiden. Men nu blev det plötsligt, det är som att vi människor har blivit, jag vet inte, känsligare, att man inte tål detta. Utan då ska det liksom rapporteras liksom via någon slags skräckpropaganda. Man intervjuar någon svensk turist som ligger med en våt handduk på huvudet på hotellet och inte kan andas. Och då är det liksom ungefär, det är precis så här känslomässigt. Det är kanske någon som har åkt ner dit som inte tål värme. Mm. Jag bara vet jag. Men så, går det här i linje med det vi pratade om innan, att man pratar om krig och man förbereder sig för krig. Och här säger du, när det gäller klimatet, det är nästan samma tongångar som egentligen handlar om att göra oss oroliga. Det är de, alltså man vill ju skapa en ångest. Kör man sådana väderkartor, då är det ju klart att folk upplever. Ja, såklart. Tittar man på väder två gånger om dagen i tv så liksom, oj det är extremväder. Tjatar man hela tiden och om att ryssen står för dörren och verkligen vill ta Sverige. Mm. Säger man att snart kommer nästa stora pandemivåg. Alltså om nyhetsflödet styrs på ett sådant sätt att katastrofen ständigt hotar. Mm. Det är klart att folk blir livrädda och går med på vad som helst. Ja, men man får ju en känsla av att målsättningen är att vi ska må dåligt. Antingen så är det gifter i maten, det är nya farliga sjukdomar. De hade något reportage om att så här, det är inte fråga om utan när nästa farliga virus kommer som kommer vara mycket värre än covid. Virus X. Virus X och sen så är det klimatet och så är det krig och så är det terror givetvis och nu har man vatten på sin kvarn. Och i Aftonbladet så skriver Wolfgang Hansson att han är förvånad över att det inte sker oftare terrordåd och att vi måste lära oss att leva med detta. Och att vi ska vara tacksamma att det är så få terrordåd. Och liksom, hela tiden ska människan bli på något vis, vi ska söndras på något sätt och vi ska gå omkring och vara skräckslagna. Mm. Det känner man ju väldigt mycket målsättningen. Ja, vad är orsaken? Nej, men det är en sorts tillvänning och sen förbereder det också för att om tiderna blir kärvare så blir det ju svårare för regeringen att klara det här. Va? Så att, nej, men när ribban ökar så får man lite mer handlingsutrymme. Och det är väl det som politikerna är ute efter. Så att de helt enkelt får rätt att göra saker de inte skulle kunna göra annars. Ja, och de blir liksom lite förlåtna i förhand för att läget är mer komplicerat än vad vi trodde att det var. Mm. Och då, man skapar ju en hjälplöshet hos människor med hjälp av den här propagandan. Därför att alla är ju enskilda individer, i bästa fall omgivna av en familj. Och när de får veta liksom att allt det här kan hända, då blir de flesta lamslagna. Mm. Liksom, vad ska jag göra? Och lamslagna människor, det finns inget bättre för politiker än människor som liksom, oj vad som helst kan hända. Mm. Då ökar man deras makt. Ja, man söker en landsfader också, eller en landsmoder. Man söker ju någon som ska ordna det. Man blir som en skräckslaget barn som har sett en otäck film. Man vill ha en varm famn som kramar en. Och då blir det lättare för politikerna att också ge sina löften och sina fagra ord. Och ska vi ska minsann ta hand om er, fast de inte kan det. Mm. Och säga att var inte rädda för inte pandemin, rädda. För att nu har vi fixat världens kompisar i WHO, var inte rädda för kriget, nu har vi fixat världens kompisar i NATO och de ska hjälpa oss att ta hand om dig. Precis. Men hur borde vi reagera nu då med alla de här skrämselinformationen? Men det är väldigt mycket media. Ja. Det är media. Skulle inte vi ha ljugmedia, då skulle ju inte vi överhuvudtaget bry oss på det här sättet. Mm. Med de här krigsrubrikerna, bilderna. Alltså vi har ju sociala medier också och där tränger det ju fram saker som inte finns i etablissemangsmedierna. Men det är väldigt mycket medierna. Kom ihåg att medierna tjänar väldigt mycket pengar på att det är kris. Mm. För det är då människorna köper produkten. Mm. Så det är väldigt mycket ekonomi i skräckpropaganda. Mm. Människor köper inte tidningar. Det står så allting är jättebra, solen skiner, vi är lyckliga och ingen fara hotar. Då springer man inte och köper
tidningen eller prenumererar online. Mm. Utan krig genererar pengar och skräck genererar pengar för medierna. Så det här är ju en extremt bra affärsidé. Nya larmrapporter, det är liksom så här, larmrapporterna, det är ju det som gör att deras produkter som faktiskt inte går så bra, mm, att de kan generera mer pengar. Mm. Så det är en affärsidé. Det är en affärsidé. Ja, ska vi lämna den affärsidén och istället, Katarina, om du vill berätta, vad har du för spaning att dela? Ja, jag tänkte prata om den senaste tidens kvinnotrend som har diskuterats flitigt på sociala medier och i medierna, och det är något som kallas för soft girl. Och soft girl är då den nya generationens unga kvinna som är en tjej, kan man säga, som är mer traditionell och konservativ. Hon beskrivs som, det finns lite olika beskrivningar, men det hela går ut på att hon är en tjej som lite grann bejakar sin kvinnlighet. Hon vill ha hemma, hon är inte så partyorienterad, hon är lite mer kysk, hon är lite mer nedtonad, hon är inte så utåtagerande, utan hon har inget problem med att inordna sig bakom mannen. Mm. Och hon satsar på traditionella kvinnliga sysslor som att, ja, vara hemmafru, ta hand om barn i hemmet, ja, inte tjäna pengar utan låta sig försörjas av mannen. Och ja, och som också kan kokettera lite med så här, nej, men jag är bara tjej, jag förstår inte det här, jag överlåter det här åt killen och han får ta hand om de här jobbiga sakerna, som att byta till vinterdäck och laga takpannan och ja, ta hand om det där som män ändå redan gör och gjort hela tiden, trots att feministerna skriker till högan sky. Men som också på något sätt bejakar just kvinnliga särdrag som att klä sig feminint, vårda sitt yttre, ta hand om sin hälsa och inte jaga efter karriär och självförverkligande utifrån det som 70-tals och 80-tals feminismen har på något vis predikat väldigt tydligt, att det här måste kvinnor göra. Mm. Alla kvinnor måste arbeta, alla kvinnor måste skaffa sig en utbildning, alla kvinnor måste i princip bli män i sin livsstil. Och det här med att barn inte är så viktigt för att det är någonting som hämmar kvinnans den här karriärutvecklingen. Och att det är fult att bli försörjd av någon, av en man då. Och att ja, kvinnor måste liksom på något sätt vara helt jämställda med mannen. Mm. Och att man har då inte heller liksom på något sätt överhuvudtaget velat ta hänsyn till kvinnliga förmågor och det som faktiskt är väldigt kvinnligt och naturligt för oss kvinnor. Utan skulle man har du säga liksom att det här är en trend som, just detta med du säger soft girl, är det en trend som håller på, var slår den igenom? Alltså, så här är det för mig. Jag ser ju liksom lite olika delar av det här. Mm. Dels har vi den här soft girl-trenden som har varit, den har ju bubblat liksom. Det har ju varit influencers som har stått och bakat och tagit hand om barn hemma och satsat på att ta hand om sin familj och inte alls hållit på med inredning och mode och sådana saker. Inte alls hållit på med politik. Mm. Kvinnor håller sig borta från debatt, från politik, och trots att vi då har kanske, som vissa kvinnor i Sverige eller män också säger, att vi har det mest feministiska samhället, så har ju ändå kvinnorna på många sätt lyst med sin frånvaro i de debatter där det verkligen bränner till. Mm. De håller sig liksom i bakgrunden och håller på med sina kakor och bullar och sånt, bebisar och gulliga och influencers. Så. Mm. Men sen så ser jag också en annan trend där kvinnorna, jag ser det här som en motreaktion mot trenden där det kvinnliga devalveras helt och där kvinnor i princip utplånas genom transrörelsen och genom den här genusrörelsen där dess kön är bara en social konstruktion. Vi pratar inte om mamma och pappa, vi kallar det för den födande och den icke-födande föräldern. Och man liksom hela tiden försöker få bort kvinnan. Vi ska inte tala om kvinnor. Vi har ju haft en motreaktion från kvinnorörelsen också om det, om att så här, men modern devalveras, kvinnan devalveras, livmodern devalveras, liksom förmågan att ge liv och föda barn devalveras, för att det ska hela tiden liksom förminska som att det här är oviktigt. Mm. Och vi har de här männen som kommer med skägg och liksom alltihopa och identifierar sig som kvinnor. De ska in i kvinnlig idrott, de ska in på kvinnofängelser, de ska in i omklädningsrummen på gymmet
Och den kvinnan som protesterar, hon blir demoniserad. Mm. Så jag ser det här som en liksom, och också att alla kvinnor vill inte göra karriär. Mm. Många kvinnor kanske vill vara i hemmet. Jag kan tycka att friheten idag, det ska inte vara antingen eller, det ska inte vara samma rigida sak som när män också är så här, för att de inte ska misstas för feminister så måste man vara råmacho. Det är inte heller modernt tycker jag. Nej, jag tycker, det är en annan extrem. Det är en annan extrem. Mm. Och men skulle du se det som att det är lite extremt? Eller vad är dina tankar om det här? Jag tycker det är extremt att man slår fast att alla kvinnor ska bli soft girls. Därför att det finns faktiskt många kvinnor som också är väldigt intresserade av att ägna sig åt, ja, som vill skaffa en utbildning, som vill göra karriär och som vill påverka världen kanske till det bättre och som också vill göra saker. Kvinnor som älskar idrott, kvinnor som älskar äventyr. Alltså man ska inte, jag tycker inte könet ska på något sätt begränsa oss. Mm. Där är jag liksom old school feminist. Jag tycker att det ska finnas möjligheter för oss alla, för vi har det samhället. Annars kommer vi till ett samhälle där det plötsligt är så här, nej men vadå, du är kvinna så du kan lika gärna dra på dig ett huckle och sitta bakom mannen, för mannen liksom är den som ska hålla låda. Mm. Och du har en vagina så du ska vara tyst i församlingen. Mm. Så det tycker inte jag heller är bra. Men jag tycker att det är bra att kvinnor när man har små barn till exempel, att man kan bejaka sin önskan att faktiskt vara hemma med dem. Mm. Ge dem den tryggheten. Det är vi kvinnor som föder barn och ammar dem. Och det är vi går inte att ersätta. Mm. En bebis är inte samma, känner sig inte på samma sätt hos en karl. Sorry. Karn har inte burit bebisen i sin kropp. Bebisen känner mammans hjärtslag. Mm. Och vi kvinnor är gjorda för det. Våra hormoner är gjorda för det. Våra kroppar är mjuka. Vi har bröst och amma med. Det har inte män. Mm. Män kommer aldrig bli kvinnor. Men kvinnor kommer heller aldrig bli män. Så du välkomnar den här trenden, men det är inte helt okomplicerat. Nej, det är inte helt okomplicerat, för jag kan också se krafter som utnyttjar det och som kan också säga så här, nej men vadå, ni är bara kvinnor så ni förstår inte det här, och så blir man avfärdad som lilla gumman och sådär. Mm. Och det gillar inte jag, för jag tycker att det finns många kapabla kvinnor som absolut har mycket att ge. Så att alla kommer inte trivas i den rollen. Och jag tycker inte heller alla ska liksom prompt ha tvingas in i den. Och heller, vi måste också tänka på beroendet av en man. Därför att det ekonomiska beroendet gör också att många kvinnor försvagas. Mm. Och att man kanske till exempel inte har så lätt att lämna en partner som är våldsam och aggressiv. Och att man blir beroende av en man. Jag vill inte tillbaka till det. Mm. Men när det fungerar och i ett liksom harmoniskt samhälle där man också möjliggör för människor att skapa de familjer de vill ha. Där kvinnan, om hon trivs och vill vara hemma, att ta hand om barnen, ska få möjlighet att göra det. Att det inte ska behövas. Att det blir ett val, för det har nästan inte varit det. Nej, under en tid. Man har demoniserat kvinnor som vill satsa på att vara hemmafru kanske under en tid av sitt liv. Det säger inte att hon måste sitta och vara hemmafru när hon är 65 och har ingenting att göra och liksom så. Ja, vad säger ni andra om det här? Ja, jag har en spaning som ligger rätt nära Katarina så här, och det är... Jag tänkte att vi kan vänta med det, ja, men om du skulle vilja kommentera detta med soft girl, varför kommer det nu? För det har inte varit riktigt accepterat. Man har ju talat, jag vet ju många, bland min mamma, hon kände ju att det var jättejobbigt när man pratade så negativt om att vara hemma med barnen. Mm. Och det har inte varit tillåtet, men nu så säger du att det finns en trend här som säger att det kan vara tillåtet och att man kan acceptera att man är hemma. Nej, men att en ung tjej kanske också säger så här, nej men jag har ingen lust att utbilda mig för jag vill gifta mig och skaffa barn och vara mamma. Mm. Och att modersrollen i sig är en viktig uppgift. Så man kanske inte bara ska vara så här, man skaffar unge liksom vid sidan av samtidigt som man är jättemån. Nej, om att sitta på något företag på ett kontor och vända papper. Ska liksom man se det så här att de här som, är då, som man nu kallar för soft girl, och för, det liknar lite grann det som man förr kallar för hemmafru egentligen. Det är hemmafru, kanske lite mer modern tappning, men också jag tänker bara att man ska ändå vara medveten om att det är klart att det är ett sätt att bli beroende av en man. Men jag tänker så här att alla kanske inte har någonting emot det. Mm. Men bara det sker på ett schysst sätt och inte heller att en kvinna återigen liksom hamnar i ett läge där hon faktiskt inte har ett bra liv, tänker jag.
För det kan ju, det kan ju se så bra ut på ytan att man är soft girl och allt är rosenrött, va? Här är, lite Barbie det är world. Men nej, jag tycker det är ett paradigmskifte liksom. Ja. För att det andra har ju varit så dominant under så lång tid, va? Med att ska fasa en utbildning och man ska imponera, man ska in i ett manligt jobb. Och det har ju varit väldigt dominant. Alltså, så att bara att föra upp soft girl som ett alternativ är ju ett paradigmskifte, bara det. Alltså. Och det låter ju lite mer, vad ska man säga, när man säger girl, då är det ju en ung kvinna man tänker. Är det, ligger det med det här att, det, att man ska sätta barn tidigt i livet? Så ja, men att man kanske inte ska alltid vänta tills man är liksom 38 och har gjort allting, att det ska vara så viktigt allt det här som måste göras. Ungefär som att för när barnet kommer, då är det liksom slut. Då är det så här, då är det så här ridån faller. Och jag tänker att det kanske är bra, så här, varför skulle det vara fel att skaffa barn väldigt tidigt och sen kanske göra någonting när barnen är äldre och vända på det. Och vi är ju gjorda för att få barn tidigt. Vi mår ju bäst egentligen, vi kvinnor, av att föda barn i unga år när kroppen är frisk och stark. Och vi har också möjlighet till det. Orken finns där än att vara de här kanske äldre kvinnorna. Alltså alla kan ju inte naturligtvis, det finns ju alla möjliga individuella olikheter. Men man kanske inte hela tiden ska sälja in bilden av att man måste ha hunnit leva så mycket som möjligt innan man skaffar familj. Ja, sen kanske man inte kan få barn heller. Men problemet är väldigt mycket, tycker jag, att i alla de här diskussionerna så för man, även i den här med softska diskussion, så för man liksom diskussioner utifrån man, vad är en perfekt mans roll och vad är den korrekta kvinnorollen? Och man har helt opererat bort. Alltså, och där har ju de onda krafterna lyckats. Man har liksom helt opererat bort det här med familj och parförhållanden. Utan man diskuterar sakerna tagna för sig. Kilos och de här andra på DN och i Aftonbladet. Det här är det rätta kvinnoidealet och det här är det rätta mansidealet. Och sen när man har fastställt detta, då ska man liksom, ska vi se om de här passar ihop. Och det gör de ju aldrig. Istället och synen på vad kvinnor gjorde förr har ju liksom primitiv. Det är ju ungefär att de var hemma och liksom myste. Läste. Ja. Och det är inte så. Alltså i forna tiders förhållanden, så även om kvinnor var hemma, så uträttade hon ju ett intensivt arbete och höll ihop familjen. Och lite grann är väl ute efter samma sak som Katarina här säger, att det gäller ju liksom att se att hur återupprättar man familjen i en tid när liksom teknik och levnadsförhållanden har förändrats? Men det är familjen som ska stå i centrum. Liksom. Hur skapar man en bra familj? Är det så du ser det, de här soft girls, att man sätter familjen först? Ja, det gör jag. Jag ser att man sätter familjen först, och därför så tror jag också att det här idealet kanske är hotfullt för vänstern, därför att de vill ju sätta staten först och de vill ju inte heller att människor ska ägna sig åt det som är traditionellt och som också är ofta nationellt, där man faktiskt sätter sitt land, fosterlandet, familjen, de här värdena som är traditionella och som faktiskt också har visat sig varit väldigt stärkande för många människor och trygga. Också där barnen är trygga, för det ska ju vara klart för oss att barnen idag i Sverige är väldigt otrygga och mår väldigt dåligt. De löper vind för våg, föräldrarna har inte tid med dem, de har inte ork med dem. Det är liksom, de känner sig inte många gånger kanske älskade, välkomna, uppskattade. Och när vi, och i samma faktiskt andetag, så går ju de här konstiga kvinnorna som håller på att klaga på pedofiljägarna i Dumpen. Det är också på DN. Jag såg att du hade skrivit någonting om det. Det är vårt hatobjekt. Nej, men alltså hela det här vänster liksom medieträsket, de så här hatar Dumpen och så menar på att men vuxna vill hämnas på pedofiler. Men det är klart att de vill göra det. Oh, det finns väl inget friskt samhälle där man kan försvara människor som skadar barn. Vad är det för fel i huvudet på dem? Och då tänker jag, soft girl är ju hela liksom. Men det handlar också mycket om att så här, kvinnor faktiskt får vara kvinnor och slipper liksom lajva någon slags penislösa liksom män. Men du skulle säga någonting? Ja, nej, jag är inne på ungefär samma tanke, men drar ett varv till. Och det är just det här att
vi har ju en dominant feminism med karriärism och vi har ju kvinnliga generaldirektörer i partier, minut och så vidare. Men överallt. Överallt. Ja, jättemycket. Och så här, så att, alltså det är ju dags för en backlash lite grann till en mer sund syn. Och dessutom så är den här, tycker jag, intressant för att vi har ju en konkurrent också. Mm. Och den konkurrenten i Sverige idag, det är ju den muslimska familjen. Mm, vi kommer tillbaka där. Ja. Vi ska avsluta här strax. Du skulle säga någonting. Jo, för att koppla tillbaka till det vi pratade inledningsvis om, när det är hållbarhet och starkt samhälle. Ja. Och faran för ett krig. Det man ofta glömmer bort är att historiskt sett, även i modern tid, så är ju liksom modern och kvinnan extremt. Alltså att det finns starka modersfigurer i ett land som befinner sig i krig. Mannen är någon annanstans. Och till och med i länder i fredstid som Sverige under andra världskriget så spelar kvinnorna och mödrarna en oerhörd roll när männen låg inkallade. Men idag är riskerna att vi har så svagt tränade mödrar, om man ska säga, att de inte kan förmå upprätthålla den. Nu, är det någon slags självsäkerhet? Alltså ja, men moderskapet? Det är en självsäkerhet, men det är också en träning i det vardagliga sociala. Hålla ihop familjen, laga mat, se till att allting är helt och rent. Få saker att fungera. Ja, och där vill jag faktiskt inskärpa att soft girl blir också för mig väldigt mycket yta. För många av de här unga kvinnorna har ingen aning om allt det praktiska arbetet som det krävs att sköta ett hem och ett antal barn. Och där kan jag säga att jag har varit både soft girl och jag har varit hemmafru, men samtidigt haft ett yrke och jag har fostrat 5 barn. Och jag kan säga så här, det är ju ingenting för en liksom tunnis. Nej. Utan det är kanske ett av världens hårdaste arbeten att liksom ta hand om de här barnen. Många män klarar ju inte av det. När en man är hemma liksom 2 dagar med en sjuk unge, han har ju panik och klättrar på väggarna. Men det finns ju också, det är det som är skillnaden på kvinnliga och manliga psyken, för de kvinnliga psykerna är gjorda mer för att klara av de monotona uppgifterna som det faktiskt är att ta hand om ett hem. Och det ska vi inte heller liksom bortse från. Så att jag tänker så här, många unga tjejer är väldigt bortskämda och tror att det är lite så här, man är lite influencer och står i en fin klänning och bakar en liten bulle och så. Och så får de världens chock när de får en unge. Därför att det är kompromisslöst. Du blir förälder liksom, så fort ungen är ute så blir du förälder och sen är det bara ett race i 20 år minst. Och sen när de är vuxna, det vet ju du, då kommer de riktiga problemen. Ja, fast jag har varit väldigt förskonad, måste jag säga. Det är verkligen nöjet började också. Men vi måste lämna den här frågan. Får jag ställa en sista liten uppföljande fråga? För nu pratar vi soft girls. Ja. Och det här bygger ju på att det finns en man någonstans som gör sin del av det hela. Och det låter som att det handlar om att det är han som ska försörja familjen och se till att de har det bra. Han måste vara provider och soft girl behöver en hard boy, skulle jag vilja säga. Så var är alla hard boys? Ja, men det här är ett samhälle vi pratar om. Ja, nej, och det här tror jag exemplifierar ju problemet med det här att alltså männen ska ju då anpassa sig till de här och också vara förstående, springa efter nappar och vara förstående och allt sånt där, va? Så att det är ingen riktig, det är inte en symmetrisk anpassning det här, utan det finns soft girls men det finns också soft guys då som ligger i den här biten. Det gäller då, de kanske inte passar så bra. Nej, inte, de gör inte riktigt det. Men det här är ju problemet och kanske då ännu mer om man exemplifierar med olika kulturer. Där vissa kulturer har inget problem med att göra den här åtskillnaden. Nej, för det är det som din spaning handlar om. Ja. Nu måste vi få höra vad du har kommit fram till. Nej, men innan vi går vidare vill vi påminna om att SvebTV är en obunden kanal. Vi är endast beroende av våra tittare. Notera att vårt swish-nummer är 123-535-8692. Det är just den här kontrasten mellan egentligen en traditionell fungerande könsskillnad då, med lite auktoritära män som är familjens överhuvud och sen böjliga kvinnor som anpassar sig. Och det här är ju ett sätt att tänka sig tillvaron, men det är inte det är tveksamt om det är evolutionärt stabilt i huvud taget. Liksom, för att
Just nu så kan man väl säga att det är väldigt rankt i det svenska samhället. Vi har den här homosexpropagandan, vi har en massa olika typer av utvecklingar som utmanar det här. Så att medan man kan se att den muslimska kulturen är ju rätt stabil med fasta könsroller och sådär. Men svenskarna och västeuropeerna håller ju på att prova sig fram. Va? Mm. Och man får ju såna här saker som att någon författare som säger att det finns män och kvinnor kan ju råka i onåd. Va? Och sen är alla på henne för att hon har sagt någonting absurt. Va? Men vi har ju två kön. Va? Så att, vad är det absurda? Det är liksom lite oklart vad det är för någonting som är så absurt. Om man kopplar ihop de här sakerna, skulle du säga, för du nämnde det muslimska, den muslimska kulturen och traditionen. Är det soft girls i den, är kvinnorna soft girls i den muslimska kulturen? Jag tror att de kvinnorna många gånger är kuvade och tvingade genom hedersnormer och annat. De är inte alltid, kanske, det kanske inte alltid deras dröm att vara en soft girl, men de är ju mera liksom underkastade mannen, i alla fall i de hårda islamistiska miljöerna. Så får ju kvinnan, alltså hon, hennes frihet är väldigt beskur. Hon har inga alternativ, hon har ingen valmöjlighet. Det är det som är skillnaden på västerländska soft girls och de islamistiska. Därför att den västerländska soft girl, hon kan ju välja att vara det. Så säger jag också att alltså, soft girl är ett europeiskt begrepp. Men det är ju liksom lite oklart vad det ska kombineras ihop med. Men däremot, alltså de här kalifatkvinnorna, det är en helt annan kategori. Alltså. Mm. Och där är det ju hårda tag som gäller på något sätt. Va? Att, på vilket sätt? Nej, det räcker med att ha bara armar, va? Så anses ju det bara provokativt. Va? Så att det är ju väldigt strikt, så att säga. Va? Och det är ingenting, och det här är någonting som kvinnan kan välja att ha bara armar eller inte ha, utan konvenansen sätter ju väldigt tydliga regler. Men där ska man också komma ihåg att det där är ju internt i den muslimska kulturen att kvinnorna är underordnade mannen. Annars åker de illa ut. Men det problematiska blir ju när de ställs mot västerländsk kultur. Det kan man se i Europa och i Sverige. Alltså muslimska kvinnor kan vara extremt, de är extremt aggressiva utåt. Då är de inte liksom mjuka och undergivna, utan mot det västerländska samhället, så vi ser det i Sverige idag, så är det ofta de som liksom går i täten och formulerar de aggressiva attackerna på det svenska. Och det är också kvinnorna som många gånger upprätthåller hedersnormen. Det ska vi inte glömma bort. Det är mödrarna, det är fastrarna, det är liksom, det är de här kvinnorna som faktiskt själva medverkar till att kanske ta livet av en flickstackare som försöker göra revolt. Så vi ska inte tro att de här kvinnorna enbart är offer. De upprätthåller också strukturen, många av dem, och känner att det är det här som är det rätta. Nej, men det, ett annat exempel på det här, det kan ju vara den judiska kulturen. Va? Och då är det är också en manlig patriarkatisk kultur. Va? Men kvinnan har ju nyckelroll där. Ja? Och om hon sviktar, så sviktar familjen också. Va? Så att de känner sig som familjens överhuvud. Med rätta. Men judiska, då vill jag ändå be att få flika in att det finns ju då det ortodoxa, och där är det ju mera det fromma judiska som är det mer religiösa. Sen finns det ju det sekulära israeliska, eller ja, vad ska man säga, och där är det inte, där är det mycket mer liberalt också. Och Israel är också den enda liberala egentligen demokratin i Mellanöstern, där det också är väldigt fritt för både homosexuella och alla sexuella läggningar och allting. Och där det är väldigt gränsöverskridande. Så du tänker på det liksom, alltså det patriarkala, det ortodoxa, det traditionella, ja precis. Nej, och det är ju samma sak med kristendomen då också. Men med den distinktionen så blir det ändå så här att den judiska är en moderniserad version. Och då påminner den om det västerländska, men kanske inte lika extrem.
Och den muslimska är den som är mest ålderdomlig i de här... Men vilket är mest livskraftigt nu av allt? Ja, nej, men det är ju en långsiktig fråga. Mm. Och då får man väl helt enkelt säga att tyvärr måste jag säga att västerlandets strategi verkar är minst livskraftiga, måste jag säga. Mm. Alltså, man... vårdar homosexualitet och man är, du vet, alla... Du tänker på demografin. Ja, alltså, men du vet, även från allt från könsroller till ömhud, omtanke, till ängslighet och så till alla sådana här liksom lite fiktiva grejer som kvinnor som ska boxas eller... män ska börja boxa som kvinnor. Alltså, man har liksom inget försvar riktigt mot de här sakerna. Mm. Utan kvinnorna sätter och säger att ja, den här killen ser ut som en man och han är väl man kanske också. Men om han boxas mot mig så ligger jag illa till, va? Mm. Så att, ja, vad skulle du säga? Ja. Jag håller med där. Samtidigt måste komma ihåg att alltså, problemet för mig är ju att den muslimska kulturen och det som ingår i kulturkretsen, det är ju parasitära kulturer. Antingen så lever de liksom på råvaror eller på andra erövrade nationer. De saknar ju förmåga att skapa någonting. Det är stillastående samhälle. Men när det gäller perversioner så är de ju svårslagna faktiskt. Om man tittar på länder som Afghanistan, de muslimska delarna i Pakistan till exempel, och även i Turkiet, alltså det är och just det, för att det är stillastående samhällen som har utan överdrift en förruttnande kultur. Du har det traditionella hedersförtrycket av kvinnor, men samtidigt kan ju liksom mannen i familjen knata verkligen pojkbordell och förlusta sig, alltså. Ja. Så mycket ligger inte problemet i att de håller fast i någon slags traditionella värden. De är minst lika perverterade i sina kulturer som vi är i västerlandet. Men vad vi saknar i västerlandet, det är ju förmågan att stå emot en parasitär. Alltså, det är människor som kommer från kulturer där man är van och man är inte van att skapa, du är van att leva på någonting. Mm. På någon annan. Ska man tolka det så att du menar att De, för du säger ju det att demografin talar för de här. De får fler barn och de växer numerärt. Men ska jag förstå det som att allt det här bygger på att de parasiterar samtidigt. Ja. För de lever på det västerländska samhället och tar resurserna därifrån. Och kan man, skulle du säga att man ser det i de muslimska länderna? Att de har ju inte samma utveckling där och... Att är det en följd att det inte finns någon att parasitera på? Ja, nej, men alltså islam är en erövrad kultur, den erövrar nya områden, lever på de som bor där. Och i senare tid har de kunnat leva också på de råvaror som finns. Ja, men oljan. Men även de som har mycket olja, de skapar inga industrisamhällen. De arbetar inte själva. Mm. De utvecklar ingenting. Alltså det är en totalt sluten kultur som står stilla och behöver ett värddjur. Men det är en hård kultur, va? Så att den överlever ju. Jag tycker att det är intressant var ju att se det sammanbrottet i Afghanistan som ryssarna hade. Mm. Alltså, det där hade de ju väldigt svårt att värja sig mot, va? Och de här moderniserade afghanerna som amerikanerna satt på plats, de klarade ju inte uppgiften, utan de stack ju så fort det blev. Mm. Och då kan man säga att det hade ju amerikanerna ändå en lång period av att fasa in de här nya personerna. Mm. Men så fort det blev skarpt läge så tog vi de närmaste plan och stack därifrån. Då försvann ju värddjuret också. Mm. De som anslöt sig till USAs ockupation, de hittade ju ett värddjur de kunde leva på. Det positiva med Soft Girl, om man går tillbaka till det lite grann, är ju att återigen, som jag sa, Hard Boys, framväxten av fler Soft Girls gör ju att man per automatik kräver de här Hard Boysen, eller liksom de här provider-männen. Och det blir lite grann som när det liksom, ja... När en anhörig till en alkoholist går till en liksom, självhjälpsgrupp för anhöriga och då undrar alkoholisten, varför gick du dit? Jo, men det är för att jag har ett problem med dig. Då blir det också lite grann så här soft girlsen, liksom
skapas som en trend, men den förutsätter ju också att det finns de här providermännen. Mm. Och då kanske när de ser de här kvinnorna så får de ju mera incitament att faktiskt bli de här männen som de här kvinnorna behöver. Mm. Och som också behövs för att bygga ett mer funktionellt samhälle. Mm. För som det är nu med testosteronbristen bland män som har, alltså den har sjunkit tror jag med 70% jämfört med farfarsgenerationerna. Och den här, liksom, den här lite gnälliga tjejrösten där de är så här, bråka inte. Man hör så här pappor i lekparken som låter som, ursäkta mig kärringar. Nej, men det finns ju liksom inte den här manligheten. Manligheten är ju extremt devalverad. Mm. Och för att vi ska kunna ha soft girls så behöver vi också ha hard boys. Så de, kvinnligheten tvingar fram en manlighet? Jag tror kvinnligheten kommer att generera en liksom starkare manlighet. Också att kvinnorna faktiskt säger till killarna att så här, men jag vill ha en manlig man. Mm. Och det här, där har ju också en del svenska kvinnor på något sätt gått bakvägen. Och just därför kanske också blivit tillsammans med män från patriarkala kulturer. För de vill ju inte ha de kärringarna som de har tvingat fram. Mm. Den här liksom, feministerna vill ju inte ha de här feministmännen som sitter och liksom beter sig som småflickor. Så där kan man säga, där har du, det är trenden egentligen, att det här kommer tvinga fram en manlighet. Och du förhoppningsvis. Säger också, förhoppningsvis. Mm. Och det är också så att du var inne på att det här är val som man kan göra. Så de här mer feministiska rollerna, de kommer de leva sida vid sida? Så en del väljer det ena, en del väljer det andra? Eller vad kommer delvis hända? Tror jag. Men alltså, det är inte stabilt riktigt. För att nej. Om du tittar på de här männen som jamsar med och sådär. Alltså, det är få kvinnor som vill ha dem. Mm. Och de parasiterar liksom på en lucka liksom i det hela. Mm. Och mycket av en samhällspropaganda med att man ska vara vänlig och tillmötesgående. Mm. Och det där blir liksom lite småtokigt faktiskt. Mm. Men vad blir det, om vi tittar på trenden då för din spaning här, ja. När det gällde då, för du jämförde så att säga muslimska förhållningssättet med det svenska. Den enklaste grejen är ju att se vilken modell är evolutionärt stabil på något sätt. Va? Mm. Då måste man ju säga att den muslimska varianten, den är ju rätt balanserad och den har ju hållit under väldigt lång tid. Va? Mm. Men däremot så kan man ju ifrågasätta om de här med mjukhetsdagisgrejerna och sådana här saker. Att, har det här någon möjlighet att överleva överhuvudtaget? För att, det tycker jag nästan att det faller ut på sin egen tyngd egentligen. Men det bygger på att värddjuret finns kvar där och kan fortsätta och leverera. Värddjuret är kanske inte så pikt på att fortsätta att leverera heller. Mm. Nej, och då kan man ju också ifrågasätta varför de hela tiden flyr till de länder som de påstår sig avsky. Mm. Och sätter igång. Är det bara för att de ska parasitera då? Mm. Eller de vill ju ha Adidas-kläder, iPhones och liksom bilar och allt det där som västvärlden har producerat faktiskt. Mm. Och egentligen ungdomarna drömmer ju också om den här fria livsstilen med sex före äktenskapet och möjligheten att ta ett glas champagne eller vad det nu är för någonting. Så att de lever ju också i en lögn om sig själva. Vad säger du, Boris, om din spaning här? Kommer detta med att där man bygger allting på hur det känns, kommer det att förändras mot att man bygger det mera på fakta, saker och ting som man vill föra fram, eller kommer det bli ännu värre? Paradoxalt nog skulle jag önska att människor faktiskt utgick från vad de kände på riktigt. Det kan jag låta bakvänt. Men jag tror att de flesta människor idag som hör till värddjuret, oavsett fråga, alltså känner rätt. Mm. De vet i sitt inre att nej, men det här, så här och så här och så här ska det vara. Men man är så oerhört med sig. Mm. Så att man framför inte detta. Man går med på allting och man anpassar sig. Och man blir till och med en speciell sorts man eller kvinna fast det inte känns rätt. Mm. Så det är din förhoppning då om att vi kommer gå mer på vår magkänsla? Ja. På vad som är rätt och vad som är fel. Ja, då kan jag tycka att män då ska bejaka mycket mera manligheten i sig och våga man up. Och vi behöver också starka pappor.
pappor, vi behöver fäder. Mm. Jag tycker fadern som arketyp har blivit alldeles för devalverad. För en far gör ju också att en dotter kan bli trygg i sin kvinnlighet. Mm. Och svaga fäder genererar både liksom förvirrade män, men också kvinnor som inte liksom vågar bejaka sin kvinnlighet. Så att jag skulle också vilja i det här uppvärdera fadern. Mm. Mm. Nej, men vi har problemet med att de europeiska könsrollerna är ju under attack. Alltså. Mm. Mm. Och de är under attack utav oss själva, får man säga. Va? Mm. Att, det här är ju ett självförvållat problem i äldre hög utsträckning. Mm. Vi ska runda av här, men vi brukar ge möjligheten till att föra fram något bokval eller filmval. Och du har tidigare, Boris, fört fram Yellowstone, som jag själv och många andra följer. För det går väl inte att komma från att den handlar lite om det vi har pratat om. Oh ja, det gör det ju. Där absolut. Går det nästan, kanske, de går väldigt långt i detta med att skilja på manligt och kvinnligt. Mm. Men det är kanske det som gör att folk gillar serien. Ja, jag tror att man känner sig ganska så här, det känns som en befrielse att slippa det där woke hela tiden, ideologin som är överallt, där alla ska kvoteras in. Jag ser ju de här där till exempel de ska spela brittiska kungligheter från liksom 1700-talet och det är bara afrikaner i rollen, och det känns liksom så fel. Det är ju inte så, det är en historieförfalskning. Och du nämnde tidigare Gentleman, tror jag. Det var ja, lite rolig. Det var en också. Serie det också. Ja, det är en serie. Mm, som går på Netflix också. Så vi hamnar där. Men det är många som har den kanalen. Så ja, men nu såg jag faktiskt en annan serie som jag skulle kunna tänka mig rekommendera, som är lite intrikat. Och det är den här Three Body Problem, som handlar om fysikens lagar och kinesisk forskning och atomer och nanoteknologi i Sverige, en väldigt intrikat mix. Jag vet inte, har du sett den? Ja, börja titta. Ja, spännande. Ja, vad heter den, sa du? Det är siffran 3. Three Body Problem heter den. Mm. Och det är 8 delar. Och det är bland annat av skaparna av Game of Thrones som ligger bakom. Mm. Och var kan man hitta den? På Netflix. Mm. Så vi hamnar där igen då. Vi hamnar där igen. Men om man vill se någonting som man inte tänker så här, jag såg det komma, eller liksom jag kan riktigt förutse vad som kommer hända. Och den är lite bad, feel bad kan jag tycka. Man får lite ångest. Känner inte du att den var lite dyster ändå? Dystopi. Jag har inte kommit så långt. Men de få avsnitt jag sett andas ganska mycket dystopi. Men den är väldigt välgjord. Va? Den är mycket välgjord. Mm. Det är bra skådespelare, det är bra karaktärer. Och sen så är det spännande också. Jag tycker det är väldigt spännande med universum, Gud, gamla Kina. De blandar ju in till exempel kulturrevolutionen i Kina. Mm. Och det är också väldigt intressant som ett sidospår att se hur hjärntvätten fungerar. Och att det är kusligt, för det speglar ju lite grann av den totalitära strömningen som vi ser idag från vänstern, och från att yttrandefriheten stryps och så. Så att, och det kanske är rätt att vi talar lite om Netflix, för att där finns det ju så mycket som är ren woke och bara propaganda för att förändra vår bild av historien och oss själva. Så det här kanske är några exempel på sånt som, om man nu bara har Netflix, så kan det vara några alternativ. Absolut. Ja, hinner jag säga att det som Katarina sa om just kulturrevolutionen är väldigt bra. Bara de avsnitten jag hade värt att titta på. För då ska man komma ihåg att väldigt många i svensk mediekultur idag är formade av det som händer i Kina och tänker likadant. Mm. Och det tror jag förklarar rätt mycket av de här mekanismerna vi ser idag med den utbredda hysterin. Det är inte den typen av massmöten, men det är samma typ av budskap, liksom. Sluta tänk. Ja, och en person där, flickan, den kinesiska flickan på 60-talet, hon får en bok på engelska. Och då blir den här boken upptäckt och då hamnar hon liksom i problem. Mm. Och bara den här saken att han liksom håller i boken och så säger han någonting om så här, hur kommer det sig att du har så här, den här farliga propagandan? Bara det faktum att hon läser en bok på engelska, och det är propaganda liksom,
direkt. Det är, så här, det är urskiljningslöst. Mm. Och jag minns ju precis det här också från min egen kommunistiska barndom. Att det var ju precis så här man betraktade världen. Och jag ser ju också de här tendenserna i dagens vänster i Sverige. Som är lika hjärntvättad, lika sjuk. Alltså socialism är ju ren ondska. Mm. Vill du lägga till någonting innan vi avslutar? Nej, men jag tycker att det sammanfattar väl det här problemet vi har. Va? Att vi vet inte vad vi själva har för roll riktigt. Va? Men vi är inpetade på en stereotyp roll som inte är utvecklingsbar egentligen. Mm. Så att det är den här biten, frågan är liksom bara hur stor den här biten är. Alltså man kan se den i ett evolutionärt perspektiv och då är västerlandet på fel kurs så att säga. Va? Men man kan ju också se den som en mer kortsiktig variant och det är kanske så som många ser på, kanske inte minst soft girls, va? Att det måste vara snabba återkopplingar för att man ska reagera och ändra sitt beteende. Mm. Ja, då så. Jag tror att vi får stanna där. Det var väldigt spännande tankegångar och spaningar här. Stort tack Jan Tullberg och Katrin Janords och Boris Benulic. Tack ska ni ha. Tack. Tack. Du bidrar enklast genom Swish eller Bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. På vår hemsida kan du också anmäla dig för att få mail. Vi använder vår maillista endast för att informera om våra program och annat liknande.